Charlie. Är det busungen? Du är helt tokig. Vad kollar du på? Kolla på sötaste små strumporna då. Som inte sitter på så bra. Jag tror de är lite stora fortfarande. Eller hur? Eller hur? Ja. Gnager du på tummen? Ja. Och här är ögat. Så. Det är ett hårstrå i ögat. Vad tyst du blev. Ja. Varför blev du så tyst? Tar du i så du måste skrika. Förstår ni varför vi inte kan kolla på tv här hemma? Man hör ingenting. Nej. Hej! Busunge! Oj! Är du ledsen nu? Nej, nu går vi ut. Hej då!